Kan vi be Ida Borg från Vällingnäset att komma till speakertornet, Ida Borg. Då tittar vi till simningarna här. Förra året segrade Alexander Nyström, satte då en tid på 24-27. Och det är faktiskt så att det står mellan Nyström, det ser ut att vara Nyström som kommer att ta hem detta. Han gör det där på 24-64. På en andra plats Jesper Björk Helsingborg 24-87 och på en tredje plats Simon Sjödin Neptun 25-06. Segrare alltså Alexander Nyström 24-64. Då får vi se här om vi kan få resultaten bekräftade. Det fick vi där när Alexander Nyström segrade. På en andra plats Jesper Björk och på en bronsplats Simon Sjödin som tar sin första medalj i kortbana på denna distans.